lite lackskola igen tänkte vi då. Det är många som frågar hur man fixar rost på bilar. Och detta är klassisk rost. Vi har en V60. De brukar rosta här uppe. Så jag har redan förberett lite med att ta väck den här listen. Försök inte att fixa rost utan att demontera. Det blir inte bra. Du måste komma åt alltihopa. Nu ska vi gå igenom steg för steg hur vi tar väck rosten, rostskydda och grunda och slipa. Först och främst vill jag ha en bra arbetshöjd på bilen. Nu har jag lite verktyg här som inte alla har. En sån här. Man klickar i. Finns faktiskt att köpa ganska billigt på nätet om man jobbar med det ofta. Väldigt smidig grej. Då låser man den där. Så har du luckan i bra arbetshöjd, bra vinkel. Jag brukar förbereda mig att ta väck de här emblemen. För tyvärr så ryker emblemen på sådana bilar. Man får köpa nya. Nu är detta min kollegas bil. Jag lånar hans V60. Han har kört med rost länge. Så jag sa att då fixar jag den till dig. Och jättekul, för det är många som har frågat efter en rostlagningsvideo. Så då tänkte man ju att det är bra att en kollega får... Ja, nu får en SUB fixa samtidigt. Precis. Och det är väl ganska vanlig typ av rost och tanken är väl att kunna visa lite hur en sån här process går till. Ja, lite så tänker jag. Och, nu ska jag förbereda mig. Jag ska tvätta klistret här, jag ska tvätta rent så vi har en bra botten att jobba med. När man tar väck sådana här emblem så blir det klister kvar, väldigt vanligt. Försök inte gnugga väck det. Köp en sån här liten gummipuck. Finns att köpa ganska billigt på nätet, affärer och lite överallt. Det blir jättelätt att ta väck det. Va? Finns det risk att man kan gå igenom? Det finns risk, särskilt om det är plast i underlaget. Är det plast ska man vara försiktig för det bränner igenom lättare. Är det plåt så brukar man kunna köra på ganska hårt. Så blir det väldigt mycket sånt här fnös, eller vad du kallar det för. Och blås gärna alla sådana hål, för det är bättre att dammet kommer ut nu än när du ska lacka. Det är det som gör det nästan lite svårt att beskriva en lackering utan kompressor. Eftersom att man vill gärna komma åt och trycka. Man måste ha kompressor. Det är nästan A och O. Sprayburkar, ja det funkar, men du måste fortfarande blåsa. Så kompressor är nästan A och O i detta. Och kompressor, det är inte bara att köpa vilken som helst. För du måste ha med oljeavskiljare eller vattenavskiljare då. För det blir det tyvärr i luften när det komprimeras där inne. Så ska man lacka mycket och du inte har en skruvkompressor som vi använder utan du kör en kolv så får du räkna med att det blir ganska mycket vatten i luften. Och vatten vill du inte ha i lacken. Då sätter du sådana på väggen som vi har, sådana här filterhållare som fångar upp vatten och olja och partiklar. Men de fångar tyvärr inte allt, men de hjälper till i alla fall. Så kan man eller ska man lacka mycket så investera i en skruvkompressor. För de ger inte lika mycket vatten. Och sen har vi kyltork med dessutom. Vad är det? Det kyler ner luften så du tar väck vattnet i luften så att säga. Så blir det att du har ju mindre ändå. Så du tar väck lite till. Det är mer typiskt verkstad att ha det eller? Ja. Många gånger när du köper en skruvkompressor så är det inbyggd kyltork i dem. Då finns det lite olika sätt att göra. Du kan börja med en sån här. Till exempel ha en grovrengöringsrondell. Så här. Och köra väck rosten. Och det här med blästring många pratar om, det behöver man inte göra. För så länge plåten blir fin så här så finns det ingen anledning att börja blästra. För blästringen gör att du slår sönder plåten och då blir den sämre istället. Detta var det snabba sättet. Sen finns det ett annat alternativ. Det är att du slipar ner det utan den här maskinen. För du inte har den här snabba grejen då. Vad är det för grovhet på papper då? Jag tar 120 för det är inte så grovt här. För 80 det är overkill tycker jag. Slipa ner istället. Det går att ta bara lite längre tid. Men det funkar jättebra den här. För det är sällan det är så mycket rost. Så du behöver gå ner till grövre grejer. Så du ser det försvinner här med. Och när du ser att det är så slätt och fint i plåten. Så kan det fortfarande vara lite kvar. Då kör du vidare. Så du ser att det är sånt kvar. Rosten blir som du säger, man ser det för att det blir porigt, ja. Som att det äter upp plåten. Det är inte alltid du kan bli av med porerna helt och hållet. Så ibland man får lite känsla där. Ser du att porerna är för djupa, då kan du inte köra vidare heller alla gånger för då försvinner plåten.
Så ibland får du liksom leva med att det får vara porer kvar. Man får grunda och spackla upp det. För då är plåten redan död. Det är redan för sent. Du kan inte göra vid så det håller. Men när plåten är så här så det fortfarande blir intakt. Då är det ganska bra. Gör vi likadant här. Men det är så det tar inte så mycket längre tid att göra så. Gör likadant här. Vi slipar ut rosten. Och när vi känner att nu är rosten borta liksom. Så går jag över till nästa papper. Då kör jag ett 180 papper. Du får inte hoppa för mycket mellan stegen. 120-180 är rätt lagom. Slipa lite längre. För de här övergångarna här, de vill ju ha så långa som möjligt. Man ska se att det blir någon nivåskillnad. Och gör likadant här. Slipa ut det. Hur mycket menar du att man vill bygga ut? Så vi ser att den rosten är så här stor, vill du bygga ut liksom det dubbla och lite till eller? Nej, det räcker så här. Fjäderslipning tror jag det kallas i vissa sammanhang. Du ska slipa det som så här, som här ringarna. För gör du bara sån här snabbslipning så, då blir det en grop. Och då syns den gruppen sen. Så du vill slipa ut det så långt som möjligt. Men sen ska man inte överdriva eller slipa ut hur mycket som helst. De där rondellerna du körde med på första exemplet var... De är väldigt grova. Ja, grov. De är grova. De kan vara 40 korn, 60, 80. Ja, grova är de. Ja, just det. De är väl egentligen när det är värre rost. Här hade du inte behövt göra det. Men det är mycket typ skärmkanter på en gammal bil. Då är det bättre att köra med sådana. T20-papper. Jämna ut det lite till. Och då går det lite längre. Och lite längre igen gör jag. För jag måste alltid överlappa. Det är en ojämn lackering. Överlappa alltid. Så du inte har någonting kvar från det gamla. Man får aldrig sluta grunda på 320. Du kan grunda på 320 men inte sluta på 320. För du måste sluta på 500. Då slipar vi resten med 500. Nu är det färdigt för att grundas. Vi ska blåsa av den, tvätta den, maskera och så grundar vi. En snabb maskering på detta. Som sagt, det tar inte så lång tid att maskera en sån här lucka. Man kan göra detta på många olika sätt. Jag tycker detta är ganska smidigt att bara lägga plasten. Man lägger spänn på plasten neråt. Och sen bara sätter man tejpen under så här. Smidigt med plast, faktiskt. Ja, faktiskt är det. Så, den är färdigmaskerad. Jag ska bara svara telefonen. Hej Charlie. Nej. Nej, jag står och filmar på YouTube så jag är lite upptagen. Ja. Nej. Tillbaka. Denna delen här. Det bästa är att ta väck den och köpa en ny. I detta fallet så gör vi inte det. För vi ska maskera in denna här. Detta är fusk kan jag tillägga. Men vi gör så ändå. Idag gör vi det för det till kollegan. Idag gör vi detta för vi har inte köpt en ny sån här. Jag tror att nästan alla billackeringar gör så här idag. För att de inte vill lägga den kostnaden på kunden och köpa en ny sån här. Det är lite oslipat här under. Jag tar 500 för hand. Och drar över kanterna för hand. För denna ska slipas igen efter grundningen. Så, tvätta och grunda. Silikonavfettning igen. Så man får väck alla föroreningar. Så, då är denna förberedd för att grundas. Och det går rätt snabbt att göra sådana här bagagelucka. Jag tror inte vi har filmat så jättelänge faktiskt. Så nu ska jag hämta syregrunden, wash primer, edge primer, reaktionsprimer. Det är samma sak, olika namn. Olika tillverkare, olika namn. Här är
Och vet ni vad? Detta är en Biltema-spruta. För till detta ändamål funkar det hur bra som helst. Denna är alltid i vårt system, utan vi diskar inte denna. Den hänger där hela veckorna. För det här är bara en komponent, så den härdar inte. Så den ligger alltid förberedd. Wash Primer står att det är en 2-på-1-produkt. Men det stämmer inte riktigt, för att du lägger ju en aktivator som det heter, men det är bara förtunning. Så den härdar aldrig. Så nu börjar vi med en kurs som vi har sagt innan. Sen lägger vi en 2-komponent på den. Och Wash Primer är på ren plåt? Ja, Wash Primer, som många tänker Etch Primer. Syragrund på svenska. Reaktionsprimer. De heter många konstiga grejer därför att denna etsas in i plåten. För den syrabaserad grund som reagerar på plåten. Och de har hittat på sin egen namn på detta. Det är i alla fall det här som är viktigt för rostskyddet skull. Och du ska inte lägga så mycket med denna. Du lägger så mycket med denna här så gör det ingen nytta längre. Det räcker så här. Det lyser fortfarande igenom. För denna är ju transparent från början. Så ligger det gult pigment för att man ska se att man lägger någonting. Så lägger du denna så blir homogent gul. Då har du lagt för mycket. Detta är rostskyddet. Och detta är det som vi kallar för rostskydd. Men det är egentligen inget rostskydd heller. För som ensam produkt så hjälper det ingenting detta här. För Wash Primer är ju en väldigt tunn produkt som ni märkte nu. Man lägger bara väldigt tunna lager. Om man delar upp det så här så är det att detta är rostskyddet. Men det är inte skyddet. Detta är bara för att skydda plåten. För när de lägger grunden, 2-komponent grundfärg, då bygger du tjockleken. Kombinationen av rostskyddet plus tjockleken är då du har ett komplett rostskydd. För nu, kör ut denna här och vänta en vecka så rostar detta. Fast jag har lagt mitt rostskydd. Lägger bara 2-komponent grundfärg på detta, då kommer det rosta. För då ligger inget rostskydd. Precis, måste men har du lagt rostskyddet och skyddandet. Jag brukar jämföra med att om du ser ut utomhus, du tar på en foppatoffla och går i regnet med den. Du har skör på dig, men du blir jäkligt blöt om fötterna. Det fungerar likadant. Du måste ha tjockleken. Ta på gummistuvel. Du har någonting på fötterna, men det skyddar mot regnet. Regnet kommer inte åt fukten då i detta läget. Kommer inte åt din fot, plåten. Då rostar det inte. Sen har du fått tjockleken, så ju tjockare gummistuvel, ju mer skyddar den mot din fot. Samma det här. Ju tjockare med grundfärg, ju mer skyddar den mot plåten för rostens skull. Hur lägger man med tryck i sprutan på den här? Den här la jag 0,8, jättelågt. För den här är så tunn så du får inte apelsin den här, för när den torkar så blir det ingenting av det. Så man vill att från att plåtrent till färdig lack färdigt ska du ha i alla fall 100-120 my totalt. Mäter jag detta här nu så är det ingenting. 10 kanske. Vilket gör att du har inget skydd mot plåten. Grundfärgen fyller du på. Du kanske är uppe i 70-80 när du är färdig. Men sen kommer det basfärg och klarlack och hela processen sen. Du har de här 100-120 my. Då har du ett skydd som gör att fukten utifrån når inte plåten. Når inte det plåten, då är du safe, då rostar det inte. Man kan lägga epoxy som många föredrar. Jag gillar inte det. Epoxy fungerar så att det är väldigt tätt. Det är inte lika bra rostskydd som denna, för här är ett rent rostskydd. Epoxy är en tät produkt istället. Den är tät, vilket gör att regnet kommer inte åt din fot. Regnet kommer inte åt plåten. Men går det hål på epoxyn någonstans, då finns det inget rostskydd under stenskottet. Då har du som rent plåt som börjar rosta. Här har det i alla fall ett rostskydd som kan stoppa lite grann under. Epoxyn är dessutom så tät så den andas ingenting. Vilket gör att det väldigt ofta blir blåsor när man använder epoxygrund. Det är därför vi inte använder det här. För jag vill inte ha backjobb så att säga. Så detta har alltid funkat. Man har kört så här i alla år. Detta är godkänt av säkerhetsbolagen. Man lägger Wash Primer, slipgrund och sen lackar man. Är det dags för grund? Nu är det dags för grund. Då är det dags att lägga en 2-komponent grundfärg. Vilken jag använder spelar inte så stor roll. Men slipgrund är väl det gemensamma namnet allihopa. Denna Wash Primer är en komponent, vilket gör att den torkar ju bara. Den ska inte härda. Så när den är matt, då är den torr. Så om den står i 10 minuter till eller 15 timmar till, det spelar ingen roll. För den blir inte torrare än så här. Det är skillnad på härdade produkter, 2-komponent. Så på denna här nu lägger vi då 2, kanske 3 lager med grundfärg. Vilket tryck? Nu är jag ute i verk, så nu grundar jag med 1 bar ungefär.
Lägger bara lite grann så. Sen ska detta avluftas lite grann. Det kanske tar 3-4 minuter. Så man ser att det börjar bli lite matt i det här. Då kan man lägga nästa lager. Och sen lägger du upp till 3 lager. Kan du lägga 3 lager så är det bättre. För ju tjockare som sagt desto bättre. Men sen ska du inte lägga för tjockt heller för då blir det för mycket. Man ska hitta en balans där. Så en grundfärg är inte gjord för att lägga hur tjockt som helst. Men 3 lager, då det klarar man liksom. Det är man safe. Så, och hade du kunnat hade du ju självklart haft skydd och så. Men nu är det ju faktiskt undervisning. Nu ska jag kunna stå och prata här. Och nu har vi faktiskt bara ventilation och bara utsug här inne. Och hade det varit en hel bagagelucka då hade jag kört in i boxen och grundat där inne. Men det så här det ser ut i verkstäder. Nästan alla lackeringar så grundar de ut i verkstäderna. För att det finns inte tid i schemat att gå in och göra allting i boxen. Så är det småskador så grundas det nästan alltid så här. Så detta är verkligheten. Jag brukar göra så här. Medan detta torkar här då, några minuterna, då brukar jag förbereda blanda färgen. Så att jag slipper göra det sen. Så när bilen är färdigslipad, då står färgen klar. Man kan bara gå in och måla direkt. Nu är detta en Volvo V60. Alla Volvo som är lite nyare, från fas 2 kan man ju säga att det var då. Så står färgnumret när man öppnar höger bakdörr. Sitter en lapp här inne. Och där står färgkoden. Denna heter då 706. Står där på lappen. Så det vet man att det är färgkoden då. Så om man inte vet vad man har för färgkod så tittar man där inne. 706 är ju Ocean Blue. Så vi blandar färgen så länge, sen grundar vi vidare. Nu blandar jag 1,5 deciliter färg. Färdigspädd. Det är inte mycket. Men det vill jag klara mig på till lacka baklucka. För nu la jag en grundfärg som var mörk för att färgen ska täcka så bra som möjligt. Man vill ju alltid anpassa grundfärgen så att man behöver lägga så lite som möjligt. För många säger det att om man lägger en ljus grund så blir färgen ljusare, lägger en mörk blir färgen mörkare. Det är en myt. Färgen blir inte ljusare för att lägga ljus grundfärg. Färgen blir ljusare för att du inte får täckning på färgen. Alltså lackat dåligt. Så du säger att du ska ha en bil lackad i gul färg till exempel och du väljer att ha den mörkgrå, blir det samma färg? Ja, det är ett bra exempel för gul är väldigt bra färg och väldigt jämföra med. Så jag ska lacka en gul bil, orange också, gul är värst. Då grundar jag den bilen vit och då lägger jag kanske 2 lager vitt eller gult för att den ska täcka det vita. Hade jag lagt den lite gråaktig då eller mörkgrå, då hade jag fått lägga 7-8 varv. Så skillnad är det. Och på en hel bil, 2 liter kontra 10 liter färg. Det är inte så roligt. Ja, och det blir mycket färg då. Mycket färg också. Och ju mer färg du lägger på en bil, ju mer enkomponentsfärg har du på bilen. Och det betyder att du har mycket ohärdad färg på bilen. Och det kommer till slut krackelera då. För det är så tjockt med ohärdade grejer. Och då kommer det krackelera. Och det vill man inte heller ha. Basfärgen är dyrare än grunden. Nu är färgen blandad. Det har gått 10 minuter, 5 kanske. Vi lägger lite till här. Och nu använder jag standards grundfärg. Profil heter denna. Och denna grundfärgen har den unika egenskapen att man kan lägga upp till 3 varv utan att vänta, utan avluftningen. Så det gör jag denna gången. Men normalt sett så ska du lägga och vänta till den har avluftat mellan lagerna. Men denna är lite unik. Så man får lägga flera gånger i rad. Så nu lägger jag sista gången med. Så nu är jag färdig. För detta var en egenskap som de tog fram. Det finns fler som har det. Men Standox gjorde detta för att spara tid. Man slipper vänta så länge när man grundar. Så när jag grundar en stötfångare till exempel. När jag drar hela stötfångaren. Så jag kan gå tillbaka och lägga en gång till på stötfångaren. Och gå tillbaka och lägga en gång till. Så 3 gånger direkt efter varandra. Så blir det här då en 2-komponent du lagt på? Detta är en 2-komponent grundfärg. Ja. En K, 2K, en 2K. 1K, 2K. 1K, 2K. Och nu kommer basfärgen på detta. En 1-komponent basfärg. Och sen 2-komponent klarlack. Jag kan inte ens säga det. 1, 2. Det blir alltså att testa högtalare. 1, 2. Så ja, min princip, jag är fan nöjd med den principen där. Så blir det viralt och stort så jag var först. 1K, 2K, 1, 2. Nej, jag kan inte ens säga det. 1K, 2K, 1, 2. Nej, det blir jättefel. 1, 2. Nej. Det blir jättekonstigt. 1K. Så, jag diskar sprutan. Vi bränner här med lampan nu för vi har ju möjlighet till det. Ungefär 20 minuter med denna grundfärgen. Om man inte har lampa? Denna grundfärgen är slipbar efter 1,5 till 2 timmar i rumstemperatur.
Men kolla på den grunden du ska använda. En del har ju 3 timmar, en del har 12 timmar. Det är lite olika. Detta är en snabb grundfärg. Det är därför jag kan lägga 3 lager på varandra. För den är gjord för att den ska vara snabb. Som behövs i dagens produktioner. Så vi tar en liten paus. Vi är tillbaka snart igen. Yep. Vi slipar ner grunden med 500 papper. Allt som rykt utanför slipar vi hela luckan. Så slätt och fint. Tvätta på silikonavfettningen. Nu blåser vi av det igen. Jag brukar säga att handen ljuger inte. Blås du känner att det är helt rent. Sen lägger vi vattenfärg, i mitt fall en komponent. Låter den torka, jag blåser den torr. Sen lägger vi 2 lager klarlack på detta. Så det är nästa steg. Nu är detta vattenbaserad färg, vilket gör att man torkar den med luft. Tinnebaserat, den avdunstar sig själv. Det gör inte vatten på samma sätt. Så man brukar skynda på den med att blåsa den. Bara blåsa den så. Nu är färgen torr. Detta tog kanske 2-3 minuter bara. Jag torkar det. Nu blandar jag klarlacken. 2 varv. Man väntar någon minut mellan lagerna. Färdigt. Klarlack. Man lägger 1 varv. Det ska bli blankt första varvet. Inte färdigt, men det ska ändå vara bra yta. Som jag brukar säga, en bra garagelack. Så är första varvet. Nu ska detta sitta några minuter. Lite beror vilken klarlack du använder. En del klarlacker ska du vänta länge, en del ska du kunna lägga direkt. Den här klarlacken räcker att jag väntar 1-2 minuter, sen kan jag lägga nästa varv. Så jag brukar göra så här att när röken har försvunnit i verkstaden eller i lackboxen, när det har rökt ut kan man fram och känna på pappret. Är det lite klibbigt och inte blött, då kan man lägga nästa. För är man osäker ska du känna på det. Det måste vara som flugpapper. Är den blöt, då är det fortfarande för nytt. När den behöver klibba till sig som flugpapper, då är den redo för nästa varv. Så man kan känna så. Och om man känner att du inte är blöt utan det är bara lite klibbigt, då kan du köra på. Vi kör på direkt igen. Och nu har vi komplett rostskydd. För nu har vi har frostprimer, vi har slipgrunden, vi har basfärgen och vi har klarlacken. Enkomponentgrejen, alltså rostprimern och basfärgen, det bygger ingenting, ger inget rostskydd. Rostskyddet kommer med tjockleken och det är 2-komponentprodukter som ger det. Men i kombination med alla grejerna, då har du det rätta skyddet. Så med det sagt så har vi gjort en rostlagning. Ett litet avslut på denna serien här då med den här rostiga Volvon. Som ni så slipar jag ju rent allting och grundar det. Men ibland så hjälper inte det bara att slipa rent det. För då är det för djupt helt enkelt. Du menar att det blir alldeles för gropigt? Det blir för gropigt. Och blir det då gropar så kan man spackla i detta. Det bästa det är att grunda först som jag har gjort. Spackla i de här porerna som blir och sen grunda igen. För då har du rostskydd under spacklet. Det är det bästa om man har tiden.
Du kan också spackla direkt i det rostiga. För sanningen är att har du så mycket gropar så du måste spackla, plåten är redan död. Du kan inte rädda det. Rosten kommer komma tillbaka. Rosten kommer tillbaka, för då är det för lite plåt kvar helt enkelt, så du kan inte rädda den då. Så är det så att det blir gropar, ja, det är redan kört. Enkelt sagt. Då ska du byta plåten, för då är det bara en konstgjord andning. Gör man så här och plåten fortfarande är fräsch, då finns det fortfarande hopp kvar. För det är faktiskt så med plåt, även om det blir plåtrent så är det inte säkert att det håller för det. Så många av dem säger att lackerare de fuskar för att rosten kommer tillbaka. När vi lackerar gör så här, vi kan inte göra mer än så här. Jag har lagt rostskyddet, jag har släppt det plåtrent, jag har lagt grunden. Vi kan inte göra mer än så här. Kommer rosten tillbaka nu, det är inte lackerarens fel. Vi kan inte trolla mer för det finns inte produkter till det. Utan plåten är inte bra helt enkelt. Och vi kan inte rädda en dålig plåt med bra material hur mycket vi än försöker fuska. Utan då är det plåtbyte som gäller. Ja, gå till en plåtslagare. Ja, det är så att gå och skylla på att lackerarna har fuskat. Det är inte rättvist. Jag måste försvara våra lackerare där ute. För vi gör vad vi kan. Vi kör det plåtrent, vi lägger vår grundfärg, vi gör det vi kan. Men sen att plåten har svagheter. Vi kan inte rädda det med våra mirakelgrejer. Tyvärr. Fast det var kul att kunna göra det. För det är så. Plåten är, vi kör enkelt förklarat nu. Den är 0,8 mm. Den galvas, den lackas. Den rostar. Du släpper väck rosten. För det första, galvet försvinner. Galvet är jättebra rostskydd. Det kan inte vi ersätta. Där försvinner en försvagning då. Plåten blir tunnare. 0,8 plåt blir kanske 0,6 när vi kör väck den. Du minskar tjockleken. Vilket gör att det står inte emot lika mycket som en 0,8 plåt. För det blir mindre. Sen rostar bilen. Och du ska göra rosten en gång till. Du slipar plåtrent igen. Du är nere kanske i 0,2. Det ser fortfarande plåtrent ut. Plåten ser fräsch ut. Men den är väldigt tunn. Så fast du kör det helt plåtrent, du kan blästra, göra vad du vill, gör det fint som tusan, lägga alla rostskydden. Plåten blir tunnare och tunnare varje gång. Ju tunnare plåten är, ju mindre står den emot. Så enkelt är det bara ofta. Att man har fuskat och det höll inte. Därför säger jag alltid till mina kunder när jag ska fixa sådana här grejer med rost att vi gör det vi kan. Kommer rosten tillbaka, då är det tyvärr byta plåten. Vi kan inte göra mer. Så enkelt är det. Så om du måste spackla i porerna i plåten, då har tåget gått. Det enda du gör då är att du gör det snyggt och bromsar ner det. Men det kommer komma tillbaka. Så med det så ska jag bara sätta ihop Manges bil här igen så han kan ut och köra med den. Mycket bra jobbat. Så var det med det.